Nu har jag varit här i snart 3 månader och jag är så otroligt glad och stolt över att jobba här på Stockholms sjukhem. Jag ser så fantastiskt mycket fina saker hända både inom sjukvården och inom äldreomsorgen. Och jag vill rikta ett stort tack till alla anställda på Stockholms sjukhem, för det är ni som gör att vi lyckas tillsammans. Ni vet att vi har jobbat hårt med att få en ekonomi i balans och i år 2023 är första gången som det vänder i rätt positiv riktning. Det betyder inte att vi kan sitta ner och slappna av, utan vi behöver ständigt vara på tårna och se till att det här håller i sig långsiktigt. Så det gäller att vi bibehåller en hög beläggning, att vi har gott om patienter på våra mottagningar, att vi fortsätter att hitta effektiva lösningar, hur vi jobbar och att vi hela tiden har ett vakande öga på alla våra kostnader. Det som alltid är viktigt för Stockholms sjukhem är att vi har god medicinsk kvalitet och hög patientsäkerhet. Det är alltid prio 1 för Stockholms sjukhem. Så hur ska vi då nå våra mål tillsammans? Och jag säger tillsammans, för det är jätteviktigt att vi gör det här tillsammans allihopa. Vi ska ha ett gott samarbetsklimat mellan våra kliniska specialiteter, mot vår äldreomsorg och för våra stöd- och stabsfunktioner. Det är tillsammans vi som gör att Stockholms sjukhem ska lyckas i framtiden. Jag ser ju väldigt ljust på framtiden för Stockholms sjukhem. Det är en otrolig framfart för idéburen sektor och Stockholms sjukhem är väldigt väl positionerat i Region Stockholm. Det finns en bred politisk majoritet som vill att mer vård och omsorg ska utföras av idéburen sektor. Och då kom jag genast in på tillväxten och vi har ambitiösa tillväxtplaner både inom äldreomsorgen och hur vi ska växa inom sjukvården. Och så vill jag önska alla en riktigt god jul och ett gott nytt år, både för dig som är ledig och du som jobbar, och att ni får vila ut och vara med nära och kära och komma tillbaka sen i 2024, för vi har ett riktigt intressant år framför oss.